Hästen och Viola 68,377%. Vi välkomnar nästa ekipage. Det är ytterligare godkänd hit, Sankt Erik 2-12-65. Forte Invest AB är uppfödare och det är Lövsta Stuteri AB som är ägare. Johnson är fader, modern Göteborg 21. Hon är efter Westmeier och Amiral. Och det är Caroline Tarkon som är ryttare. Han är ju inte den, inte så kul att vara som sin tydlig som bokstav. Jag har också ridat till jävla nord. Thank you.
Det här är ju...